det här handlar om hållbarhetsbegreppet i ett större perspektiv. Att vi återanvänder gamla fartyg med fina bra skrov som kan få nya drivlinor och ha ett liv in i framtiden. Rex hade ett väldigt stort maskinrum som var väl anpassat för att kunna härbärgera en batterikapacitet som annars är en utmaning på många fartyg av äldre snitt. Och så har hon också en väldigt låg energiförbrukning utifrån sin skrovdesign. Så att Rex var därigenom väldigt lämpad för en hybridkonvertering. Ja, Rex är alltså ett fartyg med en drivlina, en propelleraxel, en propeller och drivs av en Scania 13 liters sexcylindrig motor på 405 kW eller 550 hästkrafter om man så vill. Hon har också en elmotor parallellt kopplad till det som utvecklar ungefär 230 kW. Vi har ungefär 350 kWh litiumjonbatterier. Vi har ett antal olika driftsmod där vi antingen kan köra på ren förbränningsmotordrift och eller på ren eldrift, då ungefär 2 timmar. Eller på en hybriddrift där förbränningsmotorn driver och använder elmotorn som en generator för att ladda upp batterierna igen. Vi ser ju en styrka och en fördel att kunna använda Scania som en större leverantör som har mer enhetliga produkter som också gör att det finns ett bättre stöd där bakom men också gör att det inte är upp till enskilda aktörers kompetens om en specifik individlösning som gjort att vi tycker att det var ett väldigt spännande val. De största fördelarna med den här uppgraderingen är att vi kan köra på ren el i 2 timmar. Det är tystare för både omgivning, passagerare och besättning. Mindre vibrationer. Och sen då det övergripande med att vi eliminerar emissionerna från förbränningsmotorn när vi kör på elmodet.